Idag ska jag berätta för er varför vi firar jul här i kyrkan. Och som vanligt i advent så har vi byggt upp vårt krubblandskap. Här är det, här är vårt landskap. I mitten står ett stall. Där bor djuren och där finns en krubba. En sån som djuren har sin mat i. Hö och havre. Men vår berättelse börjar inte i stallet utan längre bort i en stad som heter Nasaret. I Nasaret bor en ung kvinna. En vanlig kvinna som heter Maria. Det var en alldeles vanlig dag. Förmodligen arbetade Maria och kanske skulle hon efter det träffa sin pojkvän Josef. Men plötsligt hände något väldigt konstigt. Det står en ängel framför henne. Och Maria, som aldrig sett en ängel förut, blev rädd. Men ängeln sa: "Var inte rädd, Maria. Jag kommer med ett budskap till dig. Gud vill att du ska föda ett barn och att du ska ge honom namnet Jesus." Maria tänkte ett tag och sen svarade hon: "Låt det bli som du sagt och som Gud vill." Tiden gick och Marias mage växte. Och när den var som allra störst och Maria som allra tröttast, då kom det meddelande från kungen till alla i hans land. Han ville räkna alla för att ta reda på hur många som skulle betala skatt till honom. Därför skulle alla bege sig till sin hemstad. Och eftersom Josef kom från Betlehem så behövde Josef och Maria ta sig dit. På den här tiden fanns det inga bilar, inga tåg och inte heller några cyklar. Det var ungefär 2000 år sedan. Som tur var hade de en åsna som Maria fick rida på. När de närmade sig Betlehem kände Maria att bebisen i magen ville komma ut. Så Josef gick till ett värdshus, ett slags hotell, för att få ett rum. På flera ställen provade han, men det var fullt överallt. Vad skulle de göra? Man kan ju inte föda ett barn mitt ute på vägen. Till sist blev de visade till ett stall. Och där bland djuren födde Maria sitt barn. Hon lindade in honom i ett tyg som hon haft med sig och la honom i krubban. På en äng i närheten av stallet gick några får och betade. De som passade dem, herdarna, låg slumrade. Plötsligt lystes himlen upp och en ängel stod framför dem. Kommer ni ihåg att Maria blev rädd när hon mötte en ängel? Det blev herdarna också, men ängeln sa: "Var inte rädda. I ett stall där borta har ett barn fötts. Ett alldeles speciellt barn. Guds son. Skynda er dit och hälsa honom välkommen." Herdarna gjorde som ängeln sa. De skyndade iväg och där i stallet, i en krubba, låg det nyfödda barnet. Precis som ängeln hade sagt. Vid den här tiden kunde man se en ovanligt stark stjärna på himlen. Långt bort i ett annat land sågs den av några stjärntydare.
De förstod att något speciellt hade hänt. Förmodligen hade en kung fötts. Så de packade sina kameler med dyrbara presenter och red iväg för att träffa den nya kungen. De red till ett slott, men där fanns inget barn. Så de fortsatte att följa stjärnan till de kom till stallet. Hade en kung fött sitt stall? Det var konstigt. Men de förstod ändå att de hade kommit rätt. Så de tog fram sina presenter, guld, rökelse och myrra. Stjärntydarna trodde att de skulle få träffa en blivande kung. Och på ett sätt hade de rätt. Jesus blev en mycket viktig person, och det är han fortfarande. Han blev inte en sån kung som bodde i slott och hade massor av pengar, guld och makt, utan en som ville berätta för oss hur Gud vill att vi ska leva. Att vi ska ta hand om varandra och att barn är viktiga, jätteviktiga. Om det ska jag berätta en annan gång. Nu tänkte vi avsluta med att sjunga Nu tändas tusen julljus. Om ni vill får ni gärna sjunga med. Nu tändas tusen julljus på jordens mörka rund. Och tusen, tusen strålar upp på himlens djupblå grund. Och över stad och land ikväll går julens glada bud. Att föder Herren Jesus Krist, vår frälsare. Församling önskar er en fin adventstid och en god jul.